månadsskiftet mellan maj och juni ungefär nu. Jag var ute vid Åsum sängar. Tänkte se om det kunde bli någon film av soluppgången här. Men det verkar vara rätt molnigt här. Men man kan se månen där i alla fall. Tyvärr så är det ju fortfarande ganska så mörkt. Ja, det är ungefär vid 3:30 tiden på morgonen nu, så att det är inte många bilar ute. Det är bara någon enstaka som kör förbi här. Nu har månen börjat gå i moln också. Men det syns här på himlen att det börjar ljusna. Jag vet inte riktigt hur pass bra det syns här nu på skärmen. Men det är en hel del dis eller dimma eller vad man nu ska kalla det för, ganska nära marken, en bit bort. Ja, ni som sett mina filmer från tidigare känner säkert igen i alla fall konturerna härifrån. Kommer ni så hit så här tidigt på morgonen en sommardag, så får ni räkna med att myggen är envisa av sig. Det är något tickande ljud här. Jag vet inte hur pass bra det hörs. Om det är någon som vet vad det där tickande ljudet är, som sagt jag vet inte om det hörs på filmen, men om det hörs, om det är någon som vet vad det tickande ljudet är för någonting, så skriv gärna en kommentar.
uppåt där, den där Hercules, nej inte Hercules, utemuseum, Åsum Sängar-skylten. Hercules är ett annat ställe, likvärdigt detta. Fast det är på då, östra sidan av Hammarsjön. Just nu så befinner jag mig på väster. Ja, det är för mörkt att filma av de här skyltarna här nu. I min förra video så testade jag den här grejen som man snurrar på. Detta är norrut här, där det är som ljusast på himlen. Oj, hostar till lite också. Och här finns det i alla fall ett bord som man kan sitta och fika vid eller vad man nu vill. Om man fikar med sig.
Ja, som sagt, så här ser det ut vid Åsums ängar. Ja, strax innan det börjar ljusna, eller solen går upp rättare sagt. Och här, denna parkering som är här närmast, ja, det syns inte så tydligt här nu, men den är bara till för de som har sånt där handikapptillstånd. Det som lyser som starkast där borta i ungefär mitten av bilden, det är den macken som ligger vid Norra Åsen i utkanten av Kristianstad. Jag är på väg till den vanliga parkeringsplatsen. Åsums kyrka, det syns kanske inte nu i bild, men den ligger ungefär mitt i bilden här. Hade det varit dagsljus så hade det synts i alla fall. Då är man tillbaka vid den vanliga campingen, inte camping, parkeringsplats menar jag, igen. Och ni som sett det tidigare filmer, ni har ju sett att jag filmat av de här skyltarna. Ja, tack för att ni har tittat så här långt, prenumerera gärna. Om ni vill då dela till sociala medier som Facebook och ja, vad nu som nu finns. Så får ni ha det så bra. Jag hörs och syns i nästa film.